Den här fick vi sugor in. Den där, vad kan upp jag gjorde där? Vad var det gång gått? Vi kanske bara spela sugor var och vi var på spel sist länge. Och vi kan få fight och spela bättre vart vi vill här idag. Jag vet inte om man kan knacka till länge. Och leda vörden gänger jag för att ta upp en sån mina verka. Men jag är inte där bara skåp och sugor. Jag bara vet. Och nu är det gått en ordslut. Hur är det med antagaren? Jag hade sett ingen dröj med antagaren. Det var rätt. Ja, nu vet jag bara om det är lite kämpa bra.